morgon, kära... Oj, vad mörkt. Sådär. God morgon, kära julkalendersföljare. Jag hoppas att ni har och har haft en fantastisk helg med massa bus och stojigheter. Själv ligger jag här och det är dags att öppna lucka nummer 7 i Stefan Larssons julkalender. Utför en reklamkupp. Ja, välkomna till denna söndag med oss här i Fyran. En söndag där vi bland annat ska hem till Gustafsson på 3 trappor. Och sen så har vi ett rykande hett avsnitt av Torpederna där Sonny ikväll hamnar i lite kniviga situationer. Men innan det drar igång klockan 8, och då vill jag passa på tips om Stefan Larssons julkalender 2014 som finns med er som en stadig hand ända fram till julafton. Och denna kalendern, ja, den hittar ni i de sociala medierna. Men innan dess, ja, då tar vi och tittar på TV4-nyheterna.